Ja, det här är professor Mikael Dahlén som gör armhävningar som ni ser. Och det finns en anledning och en koppling till mobilen faktiskt. Vi ska inte plåga dig mer, Mikael. Du ingår nämligen i vårt tema Jag vill vara din mobil. Varsågod och kom hit. Vi vill ju ta reda på hur mycket människor använder sin mobil och vad den ersätter när det gäller mänskliga relationer. Många kallar det för sin stora kärlek. Jag vill bara säga lite kort om det här broderiet som står här. Det var en kvinna som gav den här tavlan till sin partner i present. Jag vill vara din mobil. Och den är gjord av Gisela Ståhle. Brodera ut texten. Det kommer att bli som en utställning. Men du, varför höll du på med det där nu då? För det är kopplat till mobilen. Ja, jag kände sånt sug efter att kolla skärmen. Och då gjorde jag armhävningar istället. Och nu känner jag inte samma sug längre. Varje gång du kände sug så straffar du det, heller på att säga. Men ja, jag tog mig an det här om året. Ja. Jag kom på att jag tittade så mycket på mobilen istället för att se resten av livet. Mm. Så jag bestämde, ska jag sluta med? Mm. Så tänkte jag, hur ska jag lyckas med det? Ja, men jag tillåter mig att kolla så mycket jag vill, men först efter att jag gjort så många armhävningar. Vad hände då? Kollar du mindre och blev starkare? Ja, det hände två saker. Jag blev en jäkel på armhävningar. Ja. Så det kan jag varmt rekommendera. Men till slut så tog det så mycket tid och ansträngning att hjärnan slutade skicka den här signalerna om att få belöningen i mobilen. För det blev ett stort motstånd framför det. Okay. Med alla armhävningar. Så nu kollar jag inte alls lika mycket. Har du någon aning om hur mycket du tittade? Då tittade jag. Jag älskar ju att räkna. Ja, just det. Det gör jag. Du är ekonom också. Mm. Så i snitt 12 gånger i timmen var jag inne och grävde in. Mm. Bredvid dig sitter Hedvig Källström som är professor på KTH i datalogi. Mm. Betyder vad? Datavetenskap. Datavetenskap helt enkelt. Om jag fortsätter bara med dig, Mikael. Mm. Den här har ju blivit en kärlek. Många har en kärleksrelation till den här. Oh, yeah. Och den här roboten som ni såg är ju också ytterligare ett steg. Jag ska bara prova här nu. Vill du vara min vän? Okej, vi ska vara vänner i vått och torrt. Och det intressanta är ju här att Siri, som den här heter, den svarar ju olika varje gång. Så det blir ännu mer den här känslan av att det är en kompis. Mm. Lite spänning, men ändå så enkelt. Ja. Avklarat inom 7 sekunder. Ja, nu är vi vänner. Mm. Och smidigt. Mm. Vad tror ni det här gör känslomässigt med människor? Jag tror man projicerar en massa föreställningar om vad Siri tänker eller vad Siri har för känsloliv och sådär. Mm. Man låter sig själv luras. Ja. Kan man ju säga. Ja, precis. För om man skulle tänka efter så vet man ju att det är en mobil. Ja, precis. Det är ju men det, blir liksom. Det är någonting som händer. Mm. Och det här är ju också en belöning, är inte det? Att det är liksom det belöningssystemet hela tiden som går igång ganska enkelt. Ja, det är det mest fundamentala belöningssystem vi har. Det sociala, att känna att vi möter någon på något sätt. Och tänk att möta någon så snabbt. Du behöver inte ta dig någonstans. Du behöver inte klä upp dig. Du behöver inte göra någonting annat än att titta ner i handflatan och säga någonting. Eller bara vifta lite med tummen. Mm. Mm. Jag hör till och med, jag tror jag har sagt det eller om vi pratade om det, att en del vill till och med nu begravas med sin mobil. Vad är det för någonting? Ja, det är så slående tycker jag. Ett sånt tecken i tiden, vad vi egentligen håller på med när. Det finns sådana roliga sammanställningar av vad folk helst begravs med olika kära ägodelar. Och en av de som trendar mest bland dessa ägodelar är just skärmen, mobiltelefoner. Det är som att vi beter oss likt gamla tiders faraoner som byggde pyramider över sig och kunde begravas med alla sina nära och kära, hemskt, som man tog livet av, husdjur, familj, anställda och så vidare. Och det här på något sätt är ju samma pyramider du får med dig, tänker du, hoppas du, alla dina nära och kära. Hela mänskligheten, hela ditt liv. En trygghet. Ja, precis så. Men det, alltså, är det också en tanke om att den där evigt liv, det ska aldrig ta slut? Ja, det är ju det den gör. Hela mitt liv finns här och det tar jag med mig. Mm. Nästa. Är det så att man, när man sitter och forskar på tekniken, tänker du på såna här saker också? Vad du gör med människor? Ja, det gör jag. Jag har inte tänkt så mycket på den frågan. Steve Jobs, han ville inte att hans barn skulle använda mobiler förrän de hade uppnått en viss ålder. Till exempel, han såg direkt vad de här tekniska framstegen skulle göra med hans barn. Mm.
Jag är nog inte lika svartsynt som han. Men jag tror att jag tänker mycket på vad man bör göra. Alltså, tekniken ska ju hjälpa människor att vara mer sociala, tycker ju jag. Men den här kan man ju säga på många sätt gör människor mer isolerade. Ja, alltså, absolut. I det mänskliga fysiska mötet. Ja. Och det är ju liksom hela den fysiska designen av den. Att det är en liten apparat som man har i handen och tittar på själv. Den hjälper den ju inte att samverka med andra människor i verkliga livet. Men till exempel då Furhat, skulle man ju kunna, man kan ju tänka sig att ha den i ett klassrum och så prata barnen med varann och med Furhat istället för att sitta med varsin padda. Mm. Till exempel. Nu är det här lite grann i sin linda fortfarande, för det är otroligt avancerad teknik bakom det här vi såg med den här roboten. Mm. Men hur långt kan man gå? Ja, det finns ju egentligen inga begränsningar. Man kan ju tänka sig att, det ser vi ju redan nu, att man har klockor med samma typ av teknik, en Apple Watch. Man kan tänka sig att bygga in i glasögon. Det finns ju redan såna här HoloLens-glasögon. Mm. Man kan ju tänka sig att göra tekniken mindre så man kan ha det på sina vanliga glasögon. Liksom se lite uppdateringar från Facebook på sina glasögon. Mm. Det är ju lite hemskt i och för sig att tänka sig. Eller smarta linser. Ja, men gud, eller cochlearimplantat. Och nu pratar man ju om sånt här som låter häftigt och tekniksprång och teknik. Mm. För det här är ju verkligen det. Hela den här tekniken har ju förändrat vårt sätt att vara och tänka och våra hjärnor. Men känner du oro för vad som, hur vi använder det? Ja, vi har ju en tendens, mänskligheten överhuvudtaget, att alltid ta saker för långt. Och det är ju tydligt med mobilen nu. Vi är som små barn, vi testar gränserna och så vet vi först när vi gått över gränsen att vi gått för långt. Och i bästa fall så lär vi oss det och kan ta några steg tillbaka, som vi har gjort med så många saker som gäller kultur, mat och allt vad det är. Oron här är ju om vi inte kan ta stegen tillbaka när vi har märkt när vi gått över gränsen. Mm. Och där finns ju en oro. Och vad ser du? För det här är ju barn, tvååringar som sitter och tittar i sagoböcker och försöker hela tiden göra swipa så här. Mm. Alltså det har blivit redan ett sånt inlärt beteende. Mm. Ja, ser det du är ju en oro för vad som händer med människor? Det gäller ju att man kan handskas med tekniken och sätta gränser. Mm. Ja, precis. Och dit har vi inte kommit riktigt än. Nej. Kommer förhoppningsvis så småningom, och det pratas om att bygga in sådana spärrar. Men det är extra svårt som du säger med barn, för de bygger ju hela sin varelse, sin sociala varelse. Mm. De flesta av oss som oroar oss nu är ju sådana, vi har byggt våra sociala varelser och så har börjat ersätta dem. Men vi vet ju vad vi ersätter och kan gå tillbaka. Men tänk att som barn, när man utforskar sig själv, sitt varande och vem man är socialt, att präglas och präntas in redan där, vad betyder det? Går det att gå tillbaka några steg med dem sen? Mm. Det vet vi inte. Nej, det vet vi inte. Jag tänker också på att små barn använder ju ögonen för att titta på sin mamma i första hand när man ammar, och sen kommer vidgas det här. Och man har sett, såg jag i vissa studier, att eftersom föräldrarna sitter och tittar ner i sin mobil så får man inte riktigt den anknytningen som man behöver för att utveckla empati och annat. Mm. Kan man lösa det tekniskt? Ja, det skulle man kunna lösa, eller frågan är vem som ska bestämma. Det måste ju vem som ska bestämma att man ska ersätta tekniken. Mm. Men man kan ju tänka sig andra former av interaktion där man inte är titta ner. Jag vet inte riktigt vad det skulle vara, men till exempel om att det är mer bärbar teknik som man har på sig. Till exempel på sina glasögon eller smarta linser. För det låter på dig som att det inte går inte att backa till utveckling, utan nu är det att man måste lära sig att tygla eller hantera den snarare. Ja, nej, jag tror inte att man kan ju, hur ska man förbjuda det? Liksom? Nej. Alltså man kan ju förbjuda viss typ av skadlig teknik, till exempel så kontrollerar man ju övervakning. Man får inte övervaka hur som helst. På samma sätt kan man ju tänka sig att reglera.
Men det finns ju ett sätt, och det är det här detoxa som ju många pratar om. Mm. Att man ska göra uppehåll. Mm. Att man ska försöka känna hur det känns att vara av med sin mobil ett tag. Mm. Vi gick ut och frågade, ni kan få lyssna här, och ni där hemma. Vi gick ut och frågade om de som vi mötte har försökt att använda mobilen mindre. Ja, periodvis. Jag känner att det blir lite för ofta. Hur går det, tycker du? Det går ganska dåligt. Man faller ju alltid tillbaka igen. Vill jag titta lite grann. Eller det är som ett... ja, man blir beroende. Ganska dåligt. För det är lite så här snuttefilt att man ändå plockar upp den och kollar precis innan man ska gå och lägga sig, om det har kommit med sms eller... jag vet inte, kolla något socialt nätverk eller så. Jag försöker hålla på med min mobil mindre, men det går så där. Framförallt försöker jag vara i nuet, om man ser en film eller träffar en vän, att man i alla fall inte håller på och liksom plockar upp den hela tiden. Jag blir själv stressad av alla notiser från Instagram och Facebook och sånt där. Jag är alltid inne varje dag, men jag försöker att begränsa det. Så att jag tänker på det. Mm. Ja, man ser ju på dem. Det är lite skam också. De har inte också gjort många armhävningar. Nej, det är armhävningar som är lösningen. Armhävningar, jag har kommit på en variant till. Ja. Nu när det är så eländigt så kallt ute. Lägg ut mobilen på balkongen om du har balkong. Eller utanför porten om du inte har en balkong. Så måste du gå ut. Då blir det nog inte att du tar upp den och kollar precis innan du ska somna. Alltså. Men hur bra är du själv på att begränsa det här? För att det finns ju lite skam när man börjar prata om det här också. Det är ju skam för allting nu. Flyga och... ja, slänga plastpåsar och så vidare. Ja. Men det är ju skam också börjar bli nu kring det här, att man håller på så mycket med den sen har tagit över ens liv. Ja, just att inte ha kontroll över någonting är ju alltid någonting som känns hemskt att erkänna, både för sig själv och för andra. Och där tror jag också att det finns en tröghet i det, den sjukdomsinsikten, så att säga. Men jag tror man skulle kunna använda samma kraft som ligger mycket i mobilerna, som till väldigt stor del de senaste åren har drivits av sociala medier. Det går ju så mycket mer, men det är ju framförallt det. Någon har lagt upp något, någon har gillat något jag gjort. Det är det som väldigt mycket gör att jag omedelbart vill kolla. Att gå samman på samma sätt, att komma överens om med kompisar, med familj eller någonting. Där får man inte alltid det där gillandet som man får på mobilen. Nej, det är sant. Det borde man ju också utveckla, för det är ju det man får i den här. Ja, det är mycket så snabbt. Vi är som lite för snabbräknande ekonomer. Mm. Att vi räknar på att det är inte den här stora belöningen som kommer att vara tillsammans som vi sitter vi tre nu. Men det är väldigt enkelt. Det går så fort kostnaden är så låg. Mm. Så du får omedelbart den där lilla, lilla kicken. Mm. Och så gör man aldrig en större investering än i. Vad du som ska tänka framåt och positivt kring det här AI, kommer det att bli det stora nästa tekniksprånget? Ja, det pågår ju redan det gör nu. Men vi ser det mycket mer nästan som mobilen överallt. Ja, precis. Jag tror att det kommer byggas in. Det som jag tror är trevligt med mobilen är att den har autonomi. Liksom den gör saker, den tar initiativ. Och så här, man kan prata med Siri och så säger hon spontana saker. Mm. Naturligtvis är de ju förprogrammerade, men... men så man kan ju tänka sig att lägga in i bilar mer och mer autonomi, så att det blir som den här 80-talsserien Knight Rider, prata med sin bil liksom. Det är ju fullt möjligt att göra. Så jag tror att man kommer bygga in mer och mer sån teknik i apparater. Tror jag. Vi får se, det är en väldigt stor utmaning för mänskligheten att kunna ha kontroll över det här också. Ja, det är ju där det ligger. Ja. Hörrni, tack för att ni kom hit och lycka till med era områden. Vi kommer bjuda er tillbaka, därför att det här är ett ständigt pågående samtalsämne. Och just jag vill vara din mobil, som vi döpt vårt tema till, det handlar ju om våra relationer.